Jag ska lösa uppgiften med hjälp av ett grafritande verktyg. Jag väljer att starta GeoGebra här. Så. Och sen så tar jag och skriver in min vänstersida som en funktion och min högersida som en funktion. Så jag kan börja med att skriva då x upphöjt till 3. Pil höger minus 2 x upphöjt till 2. Så där trycker enter. Och sen så gör jag en ny funktion som är minus 3. Då kan jag välja y lika med minus 3. Så där. Och då ser jag att jag får en funktion här som är horisontell och så sen en kurva så där. Och jag får en skärningspunkt. Då vill jag veta koordinaten för skärningspunkten. Då väljer jag den här knappen och går ner här tills jag hittar skärning mellan två objekt. Och då kan jag antingen trycka på den här räta linjen och kurvan och få den där. Alternativt så kan jag göra så igen. Jag väljer skärning och så trycker jag här. Sådär, för att få den där punkten. Men i båda fallen så får jag x-värdet minus 1 här då. Så svar. X är lika med minus 1.